Handla, ordlista. Mejeriprodukter. Smör. En ost. Filmjölk. Ägg. Vispgrädde. Yoghurt. Mjölk. Torrvaror. Salt. Ris. Kaffe. Jäst. Mjöl. Spaghetti. Flingor. Socker. Havregryn. Bröd. Bröd. Knäckebröd. Kex. Frukt och grönsaker. En apelsin. Ett päron. En banan. Morötter. Tomater. Potatis. En paprika. En lök. Ett äpple. En gurka. En citron. Hushållsprodukter. Diskmedel. En tandborste. Tandkräm. Tvättmedel. En tvål. Shampoo. Balsam. Toalettpapper.